När det gäller potatisproteinet så är det faktiskt ganska unikt. Det är nämligen så att det är allergenfritt, vilket är ganska ovanligt för proteiner. De flesta proteiner har lite, till och med mjölkprotein kan ju vara allergiskt. Dessutom har det en aminosyrasammansättning som gör att det biologiska värdet, det vill säga förmågan att ta upp proteinet, är lika bra som ägg och mjölk. Det är alltså väldigt unikt på det sätt för att vara ett vegetabiliskt protein. För där har aminosyrasammansättningen är lite sämre i vegetabiliska proteiner än i animaliska proteiner. Och därför veganer måste vara väldigt uppmärksamma på att blanda ihop så att de får de rätta aminosyrasammansättningarna. Sedan är ju potatis har ju räddat befolkningen under hela 1800-talet. Alltså det är en hel middag, en potatis. Man kan leva på bara potatis. Du har protein, det är fettet som saknas, men det kommer vi med rapsolja. Men annars har du har C-vitamin, du har antioxidanter som är ganska bra. Det är faktiskt rätt mycket antioxidanter. Och du har folsyra som är bra för havande kvinnor.